bajsa ner för. Man böjer sig ner för att bajsa och man gör så här för att man kissar och man böjer sig så här för att bajsa. Titta, man gör så för att han kissar och så för att bajsa. Bajs, bajs. Bajs, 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 bajs. Nej, stäng av. Lukta. Usch. Stäng av. Ja, simma, mamma, slut.